Vi lever i en ganska omvälvande tid idag. Många fundament i vårt samhälle har börjat röra på sig och själva lite. Våra sätt att förstå världen kanske inte funkar lika bra längre. Våra egna roller och vår identitet kanske inte lika självklara. Så Future Making Academy är en plats för att försöka undersöka både de svårigheter men också möjligheter som kan uppstå i det här omtumlande tillståndet. Jag tänker att vi prövar någonting i Future Making Academy som också i sig då blir en sorts prototyp eller flera prototyper för hur framtiden kan skapas. Och en sån sak var en av våra deltagare som sa att här så får varje person känna sig värdefull samtidigt som man inte riktigt vet vad man håller på med. Och den saken är så ovanlig. Och just det här att känna sig väldigt värdefull bara för att man är där och är med och prövar och tänka tillsammans. Det är ju ett förslag på hur man kan konstruera reflekterande miljö i en framtid. Och det här omtumlande tillståndet på något sätt känns som att vi behöver ta fram nya kartor och nya förhållningssätt till världen. Och det är liksom en plats för folk att gemensamt med oss och varann försöka skapa sådana kartor och reflektera i den takt som känns bra. Liksom. Mm. Och det är ju också ett förslag på hur vi kan presentera och umgås med tankemodeller som är utmanande. Och tillgängliggöra dem maximalt för så många som möjligt. Så det är ju också ett sorts förslag. Alltså att vi säger att den här tankemodellen presenterar vi inte för att den är den enklaste. Vi tror inte på de här lågt hängande frukterna. Utan vi satsar på de lite mer högt hängande frukterna. Och de smakar bättre. Vi kommer inte här för att förklara de här komplexa idéerna. Utan vi är här för att undersöka dem tillsammans. Och vissa förklaringsdelar kan man få. Till exempel av Per-Anders och de andra forskarna. Men en del får man göra själv. I sitt eget läsande och reflekterande arbete. Ja, och gemensamt våga stanna lite längre i de här svåra frågeställningarna också. Alltså en central sak är också att det här rummet vi försöker skapa, där är ju liksom litteratur och läsning en central komponent för att kunna hjälpa oss och förbereda oss på ganska liksom existentiellt genomgripande förändringar. När vi startade den här första omgången så sa våra deltagare att de längtade efter en plats där man kunde kritiskt reflektera utan att ha en förutbestämd målbild. Och det var så intressant att alla sa det, oavsett erfarenhetsbakgrund och ålder och så vidare. För det är också vad vi själva har behov av och varför vi gör den här platsen. För vi vet att min förmåga att föreställa mig vart vi ska, den är otillräcklig. Hur mycket jag än anstränger mig så är den otillräcklig. Men kanske vår. Om vi sätter igång och pratar och tar vi in läsandet och reflekterandet kring texten, då har vi plötsligt befolkat vårt gemensamma samtal, inte bara gånger 3 utan gånger väldigt mycket. Och där någonstans så kan vi gemensamt hitta och erfara. Och det här är ju ett helt annat arbetssätt kan man säga än det här liksom postindustriella, visserligen rörliga och agila men ändå ganska linjära. Så vi ska vara flexibla men vi ska röra oss mot en gemensamt uppsatt målbild. Men om vi inte riktigt kan sätta upp en gemensam målbild därför att vi inte ens riktigt vet vad problemformuleringen ska vara, då behöver vi ett annat arbetssätt som liksom kompetensutvecklar oss samtidigt som det producerar möjliga målbilder. Och vi som är akademiker, vi har ju ett oerhört privilegium jämfört med många andra, och det är att ha tid till att läsa och reflektera. Och det har ju kommit så oerhört mycket spännande litteratur, inte minst inom humaniora, som är jätteinspirerande och som verkligen erbjuder helt andra sätt att tänka kring olika frågeställningar, helt andra sätt att förstå världen och vårt samhälle. Och när vi är ute och rör oss i samhället så märker vi att
alla andra har också börjat reflektera över ganska grundläggande saker, men de har ju inte samma förutsättningar som vi kanske att läsa och så. Så jag tror också Future Making Academy är ett sätt att hjälpa andra också att komma in i sådana här frågeställningar. Och där vi då gemensamt kan närma oss dem på helt andra sätt. Det är precis så, och det var ju väldigt tidigt i vår diskussion så fanns ju lusten att göra svåra saker enkla och att göra någonting tillgängligt som väldigt många människor kan känna en lust till eller en dragning till, men det kan kännas oöverstigligt. Forskning, vad är det? Hur ska jag ta mig an det? Jag har inte tid att gå på universitetet nu när jag är vuxen, men jag vill ändå, var ska jag börja googla och så? Att säga, nej men ta det lugnt. Vi har googlat åt dig, vi har till och med läst boken, vi väljer de 3 sidorna som vi kan läsa och tala om. Och så det är en väldigt låg eller nästan ingen tröskel in i att tillgängliggöra sig det här. Och därför är det också en folkbildningsverksamhet. Men det handlar inte om att ducka svåra frågeställningar eller svåra texter, utan det handlar också om att våga ta tag i dem, fast samtidigt vara väldigt ödmjuk inför svårigheterna och också se liksom olika slags förståelse hos de som läser som en tillgång. Att de här olika förståelserna faktiskt berikar varandra. Kritisk förställningsförmåga är ett begrepp vi använt allt mer, och det handlar om att hitta sätt att utmana invanda föreställningar vi har om världen. För vi har många olika slags föreställningar och vi tar dem för givna. Vi tänker att det måste vara på det viset. Och ibland ligger sådana föreställningar i vägen när vi ska försöka skapa mer hållbara eller inkluderande samhällen. Och det kan handla om föreställningar om världen, om den mänskliga naturen, det kan handla om föreställningar om vår professionella identitet, om hur vi organiserar oss bäst, etc. Och att på något sätt jobba kritiskt med dem och framförallt undersöka olika slags alternativ tror vi är väldigt viktigt. Vi umgicks med begreppet vardagsutopier eller everyday utopias som en forskare som heter Davina Cooper har beskrivit. Och hennes forskning handlar om att titta på verksamheter som organiserar sig på ett annat sätt än vad de normalt gör. Så den här skolan är organiserad på ett annat sätt än vad den normalt är och så vidare. Och vad som är karaktäristiskt för de verksamheterna bland annat är ju att de personerna som är i de verksamheterna agerar som om det här är det normala. Och då blir det det. Och då blir det nya normala. Och det är så att säga man kan liksom odla fram en ny kroppsdel på samhället. Att man liksom börjar röra på den här imaginära kroppsdelen tills den har blivit verklig. Och i början så kan ju det kännas otroligt underligt. Både för de som är inblandade själva, att här går vi och spelar teater. Och för de som kommer i kontakt med det. Men efterhand så gör det inte det. Jag gjorde en teaterövning många år där folk skulle hitta på ett nytt sätt att hälsa på varandra. Och det tyckte alla var jättekonstigt och otroligt omtumlande att hitta på ett nytt sätt att hälsa på varandra ända tills vi hade covid. Nu kan jag inte göra den mer, för vi har redan hittat på ett nytt sätt att hälsa på varandra så här. Så de här skiftena som behövs, och de leks ju fram i de här vardagsutopiska sammanhangen. Och det har varit närvarande i våra samtal som ett förslag på att du kan göra ett test, du kan göra en prototyp på vad som helst. Vilken del som helst av att vara människa med andra i ett samhälle. Och du kan använda de här texterna och de här resonemangen till att förstå vad du skulle vilja pröva och vad du kan pröva. Men de samhällsutmaningar vi står för, de är ju oerhört komplexa och de flesta är väldigt lösningsinriktade, och det är väl på många sätt bra. Man försöker lösa ett problem, men när du löser ett problem för någon och skapar värde så är det tyvärr ofta så att du skapar problem för någon annan i någon annan ända. Så vi måste våga gå in i de här problemen och stanna där lite längre, och vi måste undersöka många fler alternativ för olika vägar framåt. Och många av de här fundamenten i samhället också, de är ju svåra att rubba. Det är svårt för folk att tänka annorlunda. För
För det liksom finns väldigt djupa rötter. Saker liksom sitter fast för att det liksom kulturellt, språkligt, av rena vanor. På det sätt vi organiserar, på det sätt vi gör saker, på det sätt vi har byggt våra hus. Så det krävs ganska mycket att försöka rubba det här för att liksom hitta de här nya möjligheterna. Jag tänker också, det viktiga är att bygga en slags resiliens, att vi kan ta emot överraskningar. När det inte riktigt blir som vi tänkt oss så har vi ändå en repertoar. Vi har liksom undersökt alternativ. Och då kanske, om ett alternativ inte funkar, kanske vi kan plocka fram något annat ur ryggsäck som kanske en annan väg framåt istället. Som en del av den så är ju också att stå ut med att vi inte har kommit på det. Och det kan vara nästan outhärdligt i många sammanhang. Alltså vi är beredda att liksom dra till med något. Hellre än att bara sitta kvar i det här skavet. Liksom. Ja, men vi har fortfarande inte kommit på något. Och det kan väcka jättemycket känslor. Så det är också en del av de samtalen som vi har sett och varit en del av i Future Making Academy. Har varit att lära sig och lära varandra att stanna kvar. Att det är det eftersträvansvärda tillståndet. Det är inget som behöver botas. Utan det är någonting som vi kan ta hand om som en resurs. Och det är en jättestor förändring i perspektiv. Både inåt och ut. Och det är väldigt jobbigt. Det är liksom svårt och tungt och tufft att stanna kvar. Och det är därför det är viktigt att göra det tillsammans. Att kunna stötta varandra. Jag tror de flesta deltagare som varit med har nog haft det gemensamt. Att man känt att det finns, de här enkla lösningarna finns ju inte så att säga. Alltså, när vi läser en text, oavsett om den är kort eller lång, eller enkel eller svår, då är vi obönhörligt samtidigt på många platser. Det går inte att läsa utan att vara simultant på flera platser. Vi är både i att försöka förstå vad är det den här personen vill säga till mig genom den här texten. Hur talar det med mina erfarenheter? Vad är det som går igång, som slår igång i mig när jag möter den här texten? Och vad kan jag tänka mig att det här skulle kunna betyda? Så alla de här platserna och alla de här samtidiga tiderna händer i oss när vi läser. Så när vi läser så gör vi, kan man säga, ett vardagsutopiskt experiment med oss själva. Och när vi då sen pratar om de här texterna, då finns ju alla de här tiderna med. Så vi talar både om, ja men det här kommer jag ihåg från, eller det här fick det mig att komma och tänka, eller den här meningen, vad betyder den egentligen? Och så här. Och den här rörelsen emellan är väldigt mycket av vad vi behöver öva på. Och så finns det också någonting i texten som att språksätta saker och se andra språksätta saker. Tänker jag, det inrymmer också ett läkande. Så det är både ett läkande men det är också ett läkande. Vi får språk för våra erfarenheter eller vi får språk för någonting som vi inte har kunnat föreställa oss och tänka tidigare. När vi får det språket då kan vi tänka den tanken eller se den erfarenheten, ta hand om den erfarenheten på ett nytt sätt. Och det är också läkande och det är också en viktig del av framtidsmakandet. Sen är det ju ganska intressant, för som akademiker tar man ju kanske läsning, det är också en sån sak man tar för givet. Man liksom, det ingår så naturligt i ens arbete att läsa, så jag har ju själv knappt ens tänkt på att det går ju att läsa på så många olika sätt, och även jag har ju mycket kvar att lära mig av hur jag skulle kunna läsa annorlunda. Och det viktiga tror jag när vi träffas här är liksom, det är ganska svåra texter en del av dem, men att vi är väldigt tillåtande, och det handlar inte om att hitta den rätta förståelsen utan sådana här liksom rika förståelsen och hitta olika sätt att förstå det här, så att det är väldigt tolerant rum vi försöker skapa kring detta. Någon skrev om en författare att man bör läsa honom som att man lägger sig i ett badkar och låter texten liksom vara som vattnet omkring en. Alltså man kan låta texten verka på en. Efter 5 år eller 30 år så kanske man går på, ja men kanske det här som var betydelsen. Eller det här gjorde det med mig. Och jag tror att en del av den här rädslan, att det här akademiker och liksom, har att göra med att man inte vet det här. Ja men om jag bara har stenar och så kommer någon med ett päron, vad ska jag lägga det någonstans? Ja men vi struntar i det. Även om det är en underbar sak med päron. Så det här är ju verkligen att visa att nej men det finns alla sorts frukter, vi kan äta dem på alla sorts sätt.
och omfamna det. Mm. Det rent praktiska är väldigt enkelt. Alltså det finns kaffe. Det är ju viktigt att berätta. Vi är inte fler än 30 personer eller 30 deltagare, så vi är lite fler. För vi är ju också 4 forskare och jag. Vi talar med varandra på olika sätt. Vi har läst, förmodligen de flesta av oss, en eller ett par texter som vi har fått innan på mejlen. En av de texterna eller flera av de texterna är valda av den forskare som just det tillfället har lite extra ansvar. Så Per-Anders till exempel väljer en text som han tycker är viktig och mejlar ut den, och jag mejlar ut kanske någon dikt eller någon essä eller något som jag tycker är viktigt ibland. Och så får man både höra då Per-Anders eller vilken forskare som det nu är prata i 20 minuter om det här är varför jag valde den här texten. Och så här är några ingångar till hur man kan läsa och förstå de tankefigurerna som ligger bakom. Och så får man prata jättemycket med varandra på massa olika sätt om vad det här betyder för en. Just i det här plocka ner det till sin egen praktik och leda erfarenhet. Och det är allt. Och det låter ju jättemycket att hålla på och göra det där i 4 timmar. För det är så lång tid som varje tar. Men det känns inte så när man är där. Utan det känns som 1,5. Tiden far förbi snabbt. Och det blir inte sådär att vi känner att oj, nu har vi pratat klart om det här. Och vad ska vi säga nu? Utan det finns så otroligt mycket att säga. Alltså jag blev förvånad över hur otroligt mycket jag lärde mig. Och hur snabbt de här diskussionerna och reflektionerna blev väldigt djupa, meningsfulla. Det blev också ibland lite spänningar i rummet, men som på något sätt också blev ganska konstruktiva. Och läsningen har ju varit väldigt viktig, men det viktigaste i slutändan har ju varit de här samtalen som kommit ut ur texterna. Och jag menar texter som jag trodde som behandlar ämnen som jag trodde jag kände ganska väl, har jag liksom fått helt andra perspektiv på nu. Jag tänker att det var ju väldigt rikt, precis som Per-Anders säger, men 2 saker som verkligen berörde mig med den första omgången. Det ena var att behovet av att vara i det här utforskandet är så enormt starkt. Alltså det är otroligt starkt. Och det är ju inte som att de här deltagarna säger ja men det här är ungefär som våra personalmöten på tisdagar, eller det här är som den här föreningen jag är med i. De är här för att det finns ingen annan plats som gör det här. Och det är ju både roligt för att vi sitter tillsammans och helt förfärligt för att det visar på hur få sådana här platser vi faktiskt har. Vi skulle behöva många. Så det är det ena. Och det andra är att det här är ingen verksamhet som bara händer liksom här uppe. Utan det tar hela personen i anspråk. Vi tårar, vi blir arga, vi känner så otroligt mycket saker. För omvärlden, samhället, idén om att vara individ bland andra i en väldigt komplex och rörig samtid. Det är någonting som är djupt personligt. Det handlar om vem är jag? Vem ska jag vara? Och det var också väldigt, väldigt tydligt och väldigt starkt. Våra deltagare var otroligt modiga. De lämnade verkligen inte halva sig själva utanför, utan de var där med hela sin person. Och det gav ju också den här otroliga kvaliteten till samtalet. Och Pernilla har varit extremt viktig för att skapa den här känslan av det här rummet, så att säga. Måste man ju säga. Men det är ju vi.